Jeg lurte ikke etter morgenlesteren. Jeg leser selv. Ja, jeg har ikke brukt for at høyre omkran morgenlester etter omkran kauhøytenen danskan teolog og kringvarpen og måten annen. Jeg har ikke brukt for det, altså. Altså, høyre der så lett der flest og tryggvande prestene kom fram et. I stedet for så sitter Armgar Arge her og leser omkran kauhøytenen figvrottenen danskan teolog her på ent. Ja. Og til så fullstendig lengt ut det som jeg leser opp. Jeg har det ikke gjør av morgen, men en tryggvand med meg som jeg kjenner fortalte meg fra at du ikke fant det, ja. Nei. Det er ikke som er yoga enn noe annet. Og det som ganger fyrer seg, det ganger fyrer seg en sammanrenning. Folk rører seg bare som en egen cocktail av et lund. Og kalla det Kristi, og det skal bare komme inn i kyrkjen her. Ja. Og så kommer det holdt noen regler før jeg her. Tenkt. Jeg skal ikke sjumme at her, jeg har slett ikke brukt for jeg sånn her. Jeg har slett ikke kristendommer. Slett ikke, altså. Og nå ytterligere siterer man noen gods år. Og man nevner Jesu navn i øynene for henne, og i alle fall løper noen. Og det slett ikke omvending og personlig trygg var Jesu Kristi fullgjørt av versk og Golgata krosse som vi er boa. Nei, nei, nei. Du skal bare lære søtja kvirruna, sitta stillur og føla andan tja ter sjolvun nir i bjutjunum, anda djupt og slappa av og føla og realisera. Ja, det skal bare geng oppfyr der a god bor ut her. God bor ut her. Nå, det gjør han slett ikke. God bor ikke ut her hvis du ikke erst personliga frelstor eller personliga frelst. Det kan jeg holde seg til her, Armgar Arge. Det kan jeg holde seg til her, gamle. Ja. Det kan jeg holde seg der. Utan du erst personliga frelstor og hever vent om, hever hørst evangelieboa og ert blivin kallar og settir på vel av gode og tu hefur tidsi møti Jesu Kristi som tøyne personliga frelsara hjotta han som tøyne frelsara og fylgir honum dagligane så ert du ikkje frelstur. Nei og te kanst du holdse allar nær dansku teologunum og tom dansku prestunum. Og der kan man vera prestur i dansku kyrkjunni og er nokt a gode til. Ja. Ja, så kanst du skrotta høyla lorti. Hatt er ikkje langar enn kyrkja. Yver høver ikkje. Ja, yver høver ikkje. Og jeg vil si at hefa morgunlestur, jo tir ok, altså. Er det gods år, og er det veri gods år lise, og lagt ut ratt. Det kan være ankre feiler, det kan være et vårt, altså, man kan tolerere akkurat, men er det fullkomlig affære i det, ja, så er det verre enn ankre. Og det var akkurat det som sier vi den mannen som fortalte meg at det er jar. Jeg sier, hatt det her, hatt det verre enn ankre. Så lukket godt at bare tog han da morgenlesen av, det hadde då ikke til en hundans lost. Ikke en hundans lost. Jeg skal da lukket holdt seg til kun. Ja. Hatta du ikke til nækka som helst. Ikke. Men man sitter vid gnostiskum biblion. Egentlig man gnostikare. Altså, folkakirkjuprestaner egentlig gnostikare. Da trenger vi at vi at god bor i ætlun, og vi er egentlig ætl somul frelst. Så hverst mannsbaten som badnadøypt, sier der, frelst, og god bor ut. Nei, vi behøver ikke. Ikke åttan til personliga frelst, sier jeg, og jeg boldrer nevane bor. Jeg boldrer nevane bor. Ja. God hever ikke bo i hæsten her danska presten som jeg skriver handan morgenlesteren. Det kan jeg holde seg der, Armgar Arge. Det kan jeg holde seg der. Jeg leser Efesos brevet 4:6 og i Guds bøybel til bysantisko, antiokisko bøyblene, King James. Som jeg har tøyt. Ein god og fægir allra, hver er oman fyrir allar og djögnun
Nei, oma fyrir allt og gjøknun allt og ui tekkun öllun. Þetta orði tekkun manglar ui gamla aleksandrisku handritunum. Tar tóldu sig til að Gud kundu bæra byggva, að Gud búi bæra ui summun. Altså, Paulus skrifar til mænihautinu i Efesus her og hann sigur að hann búir ui tekkun öllun. Tekkun frestu ui mænihautinu her. Men så man fjerna orði tekkun tog att man tåler sig det. Tog det till anstöjt för det som det som gärna vill då till att Gud skulle bo i dem utan om omvändning och frälso. Gud bor inte i ögonen till ögonesta människa utan om omvändning och frälso. Så kunde snacka och tvattla om sakramenter och vad Paul var det. Och sitta och anda in och ut och röna att föla Gud utifrån. Nej, att det är humbug. Humbug och tvattl. Det är akkurat det är. Så kunde sitta och jokast så gäll ditt vilja. De må vende om och komma till personliga trygg var Jesus Krist. Här var ett frälsomöte vid han. Och ett personligt frälsomöte vid han. Och till er jökna så är det år. Till er jökna evangeliet. Det är akkurat det är. Ja. Och i tyckon ödlun. Och i tyckon ödlun bor han. Det vill säga att han är frälst i Efesus. Han bor i Tolmon. Ja. Han bor inte i kvarion till ögnasta människa. Det ger han inte. Vi kunde inte bara lukka in och bara och finna bara god i ökken sjolvun. Åttan om Jesus Krist. Det finna vi slett inte. Nej. Alltså munkan är uppe i Himalaya-fjällen och i Tibet och alla sådana här sitter och mediterar och tar skulle nog följa akkurst. Jag tar följa pastor sin egna anta, till människan hever en anta. Och för tojum du sitter, visst du sitter stittlar och flera tojumar och inte huxar. Jag sörs inte alltid att du följer anka kraft. Men du är ju ett nervabonte. Och alltså en kropp och hever fullt elektrikt i husar just nu. Men egentligen det som tar kommer kontakt vid till ytlar antar. Det säger du kun akkurat som er. Ja. Det har sig du kun ödlun samlun. Armgar Arke og Justness Leifsson kan hälsa det kun. Kun sitta och meditera så gäll ditt vilja. Visst du inte vänta personligt om och bli personligt frälst. Och göra ett personligt möte vid Jesus Krist. Och göra hans år. Och göra det affär och evangeliskt möte. Så är det inte frälst. Och ungen av det kun. Ungen, alltså inte en människa, nej. Inte ett ögnaste människa. Så kunde sitta och meditera så gäll ditt vilja. Det fälter hötten i helvete visst du inte personliga frälst. Jag kan säga det. Kan säga det, ja. Så har vi sagt att han lade han och han må ljöva i det. Han må ta det sig efter det. Och jag tar det sig igen. Tänk ut. Jag har det till otroligt det som gav för sig. Titt. Att yoga ska snuta sig in i mitten och att det är ången som säger näka som helst. Det må jag säga. Ja. Och en tar evangeliska prästar vid tecknen av foton. Och prinsarna, man kan inte råkna vid att säga näka som helst. Iver och övrigt inte. Det kan gå bära ut på att varvöjda sitt egna smål. Och sin egna glädje. Det kan gå bära ut på glädje. Och sin egna sikning. Och sin egna signa av stöv. Ja, till bära att det kan gå ut på att säga Það leggir ekki öllu petti í rættvúsi, ekki öllu einasta petti í rættvúsi, eða bevera rætt að læra eða nekka sort. Það leggir ekki öllu petti í, ekki öllu einasta petti. Það halda lærin að vera að ég til lúka mítjás, om við læra hatt eða hitt eða lókur hótt annars. Við skulum bara vera glæð og vald signa í rúk, svo allt fúinast orða. Ja. Og bara það fyrir einhverjum prús hendur eitt undur af til, svo allt fúinast orða. Om det nu är god som gör det eller satan, det är lite spett i. Så är det andra kors människa besett av dem utlån. Och så röjner man att räka det ut. Och det blir omgång till lust. Man börjar just vitta i 20 år. Det är stadigt besett. Vad sören är det för näka? Vad sören är det för näka? Jag kan bara säga det mot det. Så har det omgång till vi frälst. Aldrig vi frälst. Oj.
Så det frafallstøyer i fargen, alvorlige frafallstøyer. Ja. En tar ikke fantelse av morgenlesteren nå. Og han ikke sier nekk. Han ikke tårer å si nekk. Alle munnen er lukket her. Ja, nei, jeg strøyest vi at halda munnen opp noen. Han skal være åpen. Før skal du helt og ferdig fangsel og sitte her og brølle. Jeg har også sittet her og tås inn ut her. Og lagt det ut. Det er jeg, ja. Så til akkurat det er tid. Nei, to andre mennesker finner bare godt ut i naturen under den grønnere tikkvå her, eller anken støyn i her, i behøver ikke. Nei. Ja, ikke utan du kommer i kontakt, det eneste du kommer i kontakt med er anken anta. Hadde bare spiritisme, anken, det er ikke livende godt. Israels god, fægir vårs Herre Jesu Krists. Det er han du skal ta fætter ui, hvis du allar der er liv og mever. Og koma vi til himmels. Så skal du koma til Jesu Krists, og bli frestur. Ja. Sette alt ut hjertans og allit, og hans er av fullgjörda versk, og Golgata krossi, og er 2-3 etter okkar at huja rokning. Ute av Golgata, utanfyrir Jerusalem, her døgi sonur Guds, og en syndafrujur, mevur, menneskesonurinn, sonur Guds, han døgi, og i tutt rum hos det. Ja. Gjert her til alt ut hjertans og allit, omtuna svals frelsu, og tunna rattvus stov fram fyrir gode løyta til og til er til nok. Ja, ta flytter god heilig anden inn i til utan tu trusht tui og hefur persaulga tidsi møter tui trunne og tui mannen hon menneskesinnen hon og sinne gods som døy av Golgata krossi fyrir til så er ongen vel fyrir der så kan du sitte av krossan på bøynen og anda djupt og fokusere på hva du vil du fyrir stadvek og i helvete. Kan du lova där fyra? Jag kan så lycka lova där fyra, ja. Det kan du göra. Kan du lycka lova där fyra? Ja. Och så är det lycka mycket om en präster har fortalt där övelse. Om så bispor säger där övelse. Om så paven säger där övelse. Så är han en kapsvart liknare som ösnen för i helvete. Vis han inte vänder om. Det kan du säga det. Ja. Det så är en dans som kommer tog till att anker tårra boldra nävande båre säga sannlöjkan i landen. Jag är alltid med ute i fastlärum. Jag är alltid med ute i fastlärum. Höjla lörst. Ja. Det där. Alltså, för är du till att avtala näka som helst? Du ska kalla näka falskt. Och säga att det hade dundrande falskt. Att det hade inte kristendömer. Att det hör inte hög med morgonlästern. Kvör du att göra det? För det är ju inte. Men jag ger Jesus mitt liv, han har ju mig. Så du kan säga att det är hans rättänare. Är hans rättänare, det vill du vara. Jag var inte när Nack är falskt. Jag hörde att det är självor, men det tog sig en man som jag har fullt av allt idag. Och han bara, han var pura blöjkor, alltså. Han bara starrde framför sig, alltså. Han ötaist. Och något annat som är ötaist iver och fyra kväll, det hette till skammen där jag kringvarkar någon. Vattnet utvarsp, vet du vad jag läser här? Alltså nu tar sig till det tryggvande i landen, till frälst i landen, som borde vita, bättre, och borde chockeras det av sin här. Till oss och Harry Potter. Ja. Og bøtten skulle sette seg nyr og godt sted, og de skulle blomte av meg. De skulle blomte av meg, og så ikke at det er fyrer seg som Jack fyrer seg. Alle gantren og tremannskaperen, som de ville lært i Harry Potter. Du? Ja. Jeg har nok da sinnen som er at jeg ikke tar Harry Potter. Altså, jeg ser henne fløve ved Harry Potter. Jeg knekker henne og blekker henne i skrell. Jeg knekker henne og blekker henne i skrell. De røynderske og fennanskaper. Det er akkurat her. Ja. De trener akkurat bøten opp til å blå gandakattler. Trener akkurat bøten opp til å blå gandakattler. Ja. Og disse unge bøtene, de er nesten tilby Harry Potter som et idol. Og vil jeg være lykke som han. Det var ikke.
Så hatt han slett sjøyma. Hatt han skræmelig. Hatt han simpelt en satanisme. Det er akkurat akkurat det er. Og hatt han vil spøy ut kringvarpe. Inn i akkurat bød.